Vi i Digimentor jobbar i Digihubben som ligger nere på Orkanens första plan. Om man kommer till exempel från Anna Lindhs plats så ligger det närmst när man kommer därifrån. Hos oss kan man få hjälp med allt från ljud, video, bild, grafik, programmering och webb. Vi hjälper också till med redskap och sådär. Vårt mål är att nå ut till alla studenter och det ska vara lätt att komma till oss. Så att man har möjligheten att komma till oss och bara prata med oss under våra öppettider. Man kan boka oss via vår bokningsformulär på hemsidan. Man kan även chatta med oss direkt från Facebook eller på vår hemsida. Och skriva mejl kan man också. Så att det finns många kontaktsätt till oss och det är bara att komma förbi. Utöver vår dagliga verksamhet som är att hjälpa till med olika redskap och program och tekniker så att säga, det praktiska som man inte får alltid på kurserna man studerar. Så har vi också events och det kommer varje månad så kommer det ut lite events som man kan hålla koll på vår Facebook-sida och på vår hemsida. Man kan hitta oss på digimentor.se och vi finns även på Facebook under MAU Digimentor. Där är också många av våra inspelningar och events kommer upp där. Så håll utkik. Gilla vår sida.